Allra första gången Samlingsforum var i Visby 2010, då fick vi höra om planering av ett nytt museum i Nyköping, Sörmlands museum. Och det här är faktiskt tredje gången vi får höra, så det är väldigt roligt. Vi får liksom följa hela museets tillblivelse. Och då har vi dig här, Peter Ostrich, och Marianne Lundberg som sitter här nere. Och ni är här för att berätta om berättande samlingar med människan i centrum. Välkommen. Precis, tack. Ja, det är jätteroligt att vara här. Som du nämnde så var Karin Lindva vår museichef förra året i Visby och berättade om vårt nya hus i Nyköping. Men det har hänt väldigt mycket under det senaste året. Jag har kommit mycket vidare. Och det är bara ett år kvar tills vi öppnar. Och ja, det är därför Marianne och jag ska berätta för er lite mer ingående om just våra samlingar och magasin. Jag tar lite med den teoretiska delen. Marianne står för det praktiska sen. Vi tänker museet som en helhet som består av flera sammanhängande delar. Utställningar, program, aktiviteter och evenemang. Pedagogik, slöjd, mat och öppna magasin som kommer vara museets hjärta. Och som sagt, snart får vi den här ganska unika möjligheten att kunna göra och visa allt detta på ett och samma ställe. Magasinen ska dock inte endast tänkas som öppna i den meningen att de kommer att vara fysiskt tillgängliga. Det är nämligen våra nuvarande magasin också redan. De nya magasinen kommer att vara hemvisten för öppna och berättande samlingar. Det blir ett nytt sätt att tänka, använda och gestalta museisamlingar. Vår utgångspunkt är vår vision där vi ställer människan i centrum och vill vidga vyer och väcka engagemang. Målet är att kunna använda samlingarna på ett nyskapande och mer effektivt sätt och att ge perspektiv på historia och samtid. Vi vill ha levande samlingar som är användbara och har då potential att ge perspektiv och vidga vyer. Men för att kunna ha levande samlingar så måste samlingarna vara analyserade och jämnt analyseras. Det vill säga de ska vara omtaggade, sammanförda till sitt ursprungssammanhang och tillföra nytt kunskap. De måste utvecklas och uppdateras, till exempel genom att komplettera och följa upp äldre samlingar och genom nya insamlingar och dokumentationer. Det gör vi både på en större och en mindre skala. På en större skala då har vi olika projekt just nu, bara för att nämna några. En perfekt människa som handlar om att vad det betyder att leva med funktionsvariationer. Att växa upp, vad det betyder att växa upp i olika tider. Eller ett projekt som heter Flytt, migration och exil. Där vi inom några månader genomförde 90 intervjuer med nyanlända och människor som jobbar med flyktingar. Också på en mindre skala kan det vara spontana insamlingar där vi kan reagera då på aktuella händelser. Ja, så här ser det alltså ut just nu i våra samlingar, det som inte är packat ännu. Och ni ser alla skåpen bredvid varandra, glasflaskor, datorerna och porslin. Allt är alltså står på sin egen plats. Och det är föremålskategorier eller material som bestämmer magasinets respektive föremålens indelning. Säkert en bild som de flesta av er känner igen. I våra nya magasin kommer dock inte själva föremålen spela den avgörande rollen i hur vi strukturerar magasinen. Snarare ligger fokus på berättelserna, skeenden och människor. Vad är det egentligen som utgör en människas liv? Jag skulle nog förenklat sett säga att det är summan av hennes erfarenheter som hon har samlat på sig. Museer i sin tur försöker i allmänhet samla in och visa dessa erfarenheter genom ting, må det nu vara föremål, fotografier eller dokument. Men vi vet att det finns mer än det som syns, och det är det som ligger bakom eller i tingen, och det är berättelserna. För att förstå sig själv och andra, för att forma sin identitet, behövs det kommunikation, föreställningsförmåga och empati. Och det uppstår och utvecklas i möten med andra. Förmedlingen i mötena är berättelsernas funktion.
Berättelsernas styrka ligger i deras allmänmänskliga innebörd. Och det är det vi vill komma åt. Så istället för att alltså tänka i föremålskategorier eller materialgrupper utgår vi från de berättelserna om människorna som vi har i våra samlingar. Och till detta ändamål så blandar vi föremål, arkivmaterial och foton så att en får möta en människa eller en individ i sin helhet. En samling definierar vi ungefär så här, det består av flera objekt såsom föremål, foton och arkivmaterial som tillsammans formar en berättelse om en eller flera konkreta människor. Och här har jag tagit bara två exempel på samlingar som vi har. Det kan vara alltså allt mellan 30 och flera hundra objekt som ingår i en samling om en människa. Här till exempel på den vänstra bilden om Amanda Bergstedt ser vi ingår olika föremål, stora, mindre föremål, textilier, tavlor, arkivmaterial och fotografier. Och vi har för tillfället ungefär 220 sådana samlingar och antalet växer ständigt. Vi vill inte bara ha förvarande och förvaltande samlingar utan vi vill ha gestaltande samlingar. Vi lägger fokus verkligen på en aktiv hantering av samlingarna. Och som gäller gestaltning och scenografi så tänker vi en kombination av magasin och utställning. Det vill säga strukturerat, tätt och myllrande som ett magasin men samtidigt narrativt som en utställning, dock utan att göra för mycket kuratering. Det kräver bra inredning med passande ljussättning och ljud, film och projiceringar som stödmedel till förmedlingen. Det kommer alltså vara en helt ny form för rumsgestaltning och museiberättande. Vi arbetar redan nu när vi packar med nya mobila skåp som kommer att flyttas till de nya magasinen. Och jag har ett exempel. Det är alltså ett skåp där vi ser, vi har, på den övre delen har vi hyllor för större föremål och lådorna för de mindre föremål där vi kan kompakta ganska bra. Och här har jag tagit ett exempel, en samling som heter Arbetarfamiljen Alderstrand i Eskilstuna. Det är en samling som vi fick in på 80-talet. Sonen Roger Alderstrand skänkte samlingen till museet, innehåller flera hundra föremål och berättar då om ett liv i en lägenhet mellan 50- och 70-talet i Eskilstuna. Och det har fått plats då i tre sådana här visningsskåp. Och vi har då de olika lådorna, så hittar vi här till exempel allt om Rogers barndom. Vi ser vad de gjorde på deras fritid. Eller till exempel allt om pappas arbete. I framtiden så kommer vi säkert att hitta nya konstellationer och nya berättelser beroende på vilket perspektiv vi intar. För att det här systemet ska kunna vara hållbar över en längre tid så måste det vara flexibelt. Det vill säga det ska vara möjligt att möblera om, angestalta eller arbeta och tänka mobilt och föränderligt. Därmed ska samlingarna också kunna användas för samtidskommentarer. Samlingarna ska vara synliga och tillgängliga både fysiskt och digitalt. Magasinen kommer att vara öppna för besökare på olika sätt, till exempel genom visningar, genom att ta med föremål till studierum, pedagogiska program där man också kan komma i närkontakt med objekten. Eller det är även möjligt att påverka magasinen utifrån eftersom den största delen kommer att vara uppglasat. Så att man kan till exempel påverka ljussättning eller fokusera på utvalda samlingar som står inne i magasinen utifrån då med datorer och audioguider. Och delvis är det redan möjligt eftersom ganska många delar av våra samlingar finns online i vår databas Sophie. Och därutöver har vi på vår hemsida utvalda samlingar som man kan utforska. Ja, vi funderade ganska mycket kring strukturen. Vad ska vi göra om vi inte
utgår ifrån materialet eller föremålskategorier. Och då har vi testat mycket och prövat fram och tillbaka om vi ska till exempel strukturera efter teman eller rent kronologiskt. Men vi kom fram till att basen till magasinens struktur blir geografiska och sociala livsmiljöer med människor, institutioner och berättelser. Det blir ett stort raster som vi följer och placerar in föremål, arkiv och foton i. Då är det stad, landsbygden, samhällen och världen. Inom en livsmiljö så hittar vi ett myller av olika och mångfaldiga berättelser om människor. Så finns det till exempel under landsbygden, prästgården, småbruk, storbönder, skärgårdsmiljön, godset med härskapet och tjänstefolket, eller i staden så hittar vi handlare, fabrikörer, arbetare, hantverkare och så vidare. Och över dessa livsmiljöer så försöker vi lägga tre tidsskikt, förindustriellt, industriellt och sen konsumtions- och kommunikationssamhälle. Viktigt att veta är att vi dock inte tänker oss dessa livsmiljöer som fasta eller statiska enheter, utan som rörliga sammanhang med möjlighet till förändring. Och i vilka de olika livsmiljöerna också kan ingå i varandra. Det finns en kontinuitet i de yttre ramarna som formar ett samhälle, men de enstaka aktörerna har alltid potential att förändra. Ju närmare vi kommer vår egen tid, desto mer finns ju det lokala i det globala och tvärtom. Och det finns en oförneklig ömsesidig påverkan som vi vill visa. Ja, med de berättande samlingarna hoppas vi på att kunna inspirera folk att bidra så att vi får in ännu fler berättelser om människor. Och så att samlingar blir ännu mer relevanta och användbara för många. Tack så mycket. Vi lämnar över till Marianne. Jag tror ni förstår att vi har en utmaning framför oss. Att bygga ett nytt museum som ska leva upp till det som Peter har berättat om här. Att vi ska kunna visa samlingarna som magasinerade i våra nya magasin. Och samtidigt flexibla, lättillgängliga, synliga genom glasrutor med mera. Det är väldigt stora krav som ställs på det här nya magasin, eller museet som håller på att byggas i Nyköping. Vi har fått ett mycket stort och fint stöd ifrån Landstinget Sörmland som finansierar hela bygget. Sen är det museet själva som har fonder och pengar att lägga in i att kunna bygga upp verksamheten, utställningar med mera. Vi skulle först lägga museet i en industribyggnad nere i hamnen i Nyköping. Men kvaliteten på den byggnaden, nivån i förhållande till havsytan, var alldeles för dålig. Så att landstinget själva tog beslutet att vi bygger ett nytt museum i Nyköping. Och den ligger på samma plats som en gammal Saab-industri i Nyköpings hamn. Kvarteret hette dessutom Ana från början. Det här museet har vi 3 månader kvar på att det ska färdigställas. Det kommer att ha en utomhusutställning framför huvudentrén som ni ser här med ställningar som vi kan hänga upp utställningar. Museet kommer att ha en fotoutställning på fasaderna som ständigt är öppet för att titta på och läsa in på. Den här byggnaden är en mångsidig mötesplats. Peter berättade om alla olika aktiviteter som vi kommer att ha i huset. Men det är verkligen en mötesplats för Nyköping, för Sörmlands län. Museet har varit utan utställningslokaler i många år och har, ska man säga, vandrat runt i länet med vandringsutställningar. Och nu får vi i det här nya huset 10 utställningsrum. Vi får magasin på ungefär 3000 kvadrat. Hela huset är 12 000 kvadratmeter i stort sett. Och landstinget har investerat i det här på 320 miljoner kronor.
Så det är ett väldigt stort, och jag vet inte när man senast byggde ett nytt, helt nytt länsmuseum i Sverige. Vi är oerhört stolta över detta och med spänning nu jobbar för att det här ska bli riktigt bra. Det ska vara användbart för alla, såklart. Men det gäller att tänka sig för när man bygger nytt. Att det är tillgängligt, att man kan ta del av utställningar fast man kanske har både synproblem och hörselproblem. Att man kan röra sig runt i museibyggnaden obehindrat med automatiskt öppnade dörrar, färgsättning som gör att man ser det man vill nå fram till. Den utmaning vi har nu, det är när man formger utställningarna som ska in i museet. Och det är att göra utställningarna också tillgängliga. Och det är en utmaning som ni säkert alla förstår. Självklart ska byggnaden vara säker. Vi har högsta säkerhet nu på ett antal utställningssalar och säkerhet i hela yttre skalet för den här byggnaden. Så vi kan låna in föremål ifrån de centrala statliga museerna. Vi kan låna in föremål ifrån hela Europas museer. Den högsta säkerhetsklassen har vi. Och det gäller också klimaten i våra utställningssalar och i våra magasin. Vi har 7 olika klimat i byggnaden. Förutom allmänt klimat som ni alla känner till så har vi för järnföremål torrt klimat och vi har kalla klimat för att klara fotografier och plaster och pälsar och med mera. Så att vi har tänkt igenom detta. Men vi kommer självklart till den frågan. När vi ska bygga upp de här flexibla utställningarna som Peter berättar om så kommer vi under kortare perioder blanda olika material för att visa hela livsberättelsen för Eskilstuna hemmet som är en sån samling. Men lång tid kan inte alla olika materialslag finnas i den berättelsen. För de kommer att ha sin hemvist i det klimat som det långtidsmässigt ska bevaras i. Några bilder ifrån den här platsen. Det är ett bygge fortfarande. Och det kommer inte att, som Peter sa, vara inflyttat och klart förrän om ett år ungefär. Men bakom de här stora glasrutorna så är det det centrala magasinet i museet. Kommer man som besökare och inte ingår i en guidegrupp som får gå in i magasinen så kan man titta in i magasinen genom stora öppna glasrutor. Och tanken är att man också utanför kan påverka hur man tänder upp belysning in i magasinet så att man än mer får fokus på en särskild samling. Att utveckla tekniken också kring belysningen är viktig så att klimatet inte eller belysningen inte fördärvar föremålen. Med den nya LED-belysningstekniken så har vi ju mycket större möjligheter att kunna ha belysningar inne i magasinen. Ni såg den bild Peter hade om det väldigt flexibla öppna magasinet. På högra bilden här så ser ni hur det ser ut idag. Vi har både självklart fasta betongbjälklag, men i centrala öppna magasinet så har vi ett bjälklag som vi kan bygga ut eller plocka bort delar av. Alltså ett entresolbjälklag som är flexibelt att montera ner eller komplettera. Ni ser inte den här bilden, det vet jag, för den är väldigt liten. Men det jag vill peka på här det är att man, om man kan få en röd lampa, nej. Att man centralt, mitt inne i byggnaden, har det magasin som vi i första hand kommer att ställa upp som de här berättande samlingarna. Mitt centralt i byggnaden. Och i ytterkanterna runt om så kommer vi ha tekniska utrymmen med allt vad bildhantering och monteringshallar för utställningar, konserveringsateljéer, magasinsarbetsrum. Men vi har också en stor hörsal. Vi har fått landstingsfullmäktige att vilja, vilket vi är glada för, flytta över alla sina möten i landstingsfullmäktige in i den här byggnaden framöver. Vilket drar besökare som är väldigt positivt för oss.
Om man ska klara av den här flexibiliteten, att ha utrymme att kunna flytta om och bygga upp utställningar, så måste vi också komprimera samlingarna. Och hela det här projektet utgår faktiskt ifrån att komprimera samlingarna där de ligger långtidsförvarade så mycket som är möjligt. Och det kan ni se på övre bilden där med kompaktsystem, både pallställ som vi kompakterar på vagnar och tavelgalleri som vi kompakterar på galler, som ni säkert har många av er. Men också skåp, lådskåp som vi kallar det, eller visningsskåp, garderobskåp kompakterar vi så mycket vi kan i enheter som vi kan flytta om i de nya magasinen när vi vill visa en ny livsmiljö eller andra föremål. Att vara flexibel, att flytta om, kräver ändå att vi har en väldigt bra kontroll över var alla föremål finns. Och vi jobbar ju i registreringsprogrammet SOFI, och det innebär att vi all flyttning av föremål in i nya samlingsenheter registrerar vi i SOFI. Så vi ska hela tiden veta var våra föremål finns någonstans. Magasin har vi många små magasin, förutom de stora där vi mer visar upp våra samlingar. Och så har vi självklart hela vår kontorsbit, och det är på plan 2. Men några utställningsrum i huset har vi dubbel rumshöjd på för att kunna ha utställningar som tar en större volym. Förutom att vara med i byggprocessen, som har varit min roll här väldigt mycket, att jobba med programvaran för, eller programmet för hela nybygget, så har jag nu fått museichefens uppdrag att hjälpa till och vara stöd i hela flyttprocessen. Vi flyttar alltså alla föremål, 70 000 föremål, från ett magasin som ligger i en källare i ett stort industrihus där det läcker in och inte är särskilt bra klimat. Det ska vi packa ner och flytta över in i nya magasinet, nya huset. Och vi har försökt att hitta metoder för denna packning. Som ni ser på överst till vänster. Vi har köpt in pappbyggsats. Det är papper hårt pressat i de här ramarna som vi bygger upp kring föremål. Och när vi började packa för 9 månader sedan ungefär, så lät vi allting stå öppet för att inte det skulle fördärvas på något sätt av fukt eller klimat. Men nu successivt när vi närmar oss ett färdigställande med packningen, så plastar vi in de här ramarna med en maskin som gör att föremålen får ett skydd när de sen ska transporteras ur magasinet, in i lastbilar och iväg till nya huset. Så det ni ser i nedre delen där, det är alltså färdigpackade, inplastade föremål. Och man kan tycka att det inte ska stå i plast för länge, såklart. För att det tar väldigt, är inte bra för föremålen, det vet vi allihopa. Vi har en del teknik som vi måste ha för att kunna klara av det här. Och allt ifrån olika typer av truckar och den här inplastningsmaskinen som självmant vandrar runt pallarna. Allt packar vi så mycket vi kan på pall för att det ska gå att transportera lätt i de stora bilarna. Vi har stött på en del risker i packningen. Vi har hittat glasflaskor som innehåller giftiga ämnen som vi har varit tvungna att sanera. Textilier har avgett en del obehagliga gaser när vi har rört dem, och därför jobbar vi ibland med mask på huvudet för att inte bli skadade. Kanonkuller var vi tvungna att undersöka om krutet hade någon verkan fortfarande. En del föremål är väldigt stora, känsliga, och där har vi handlat upp en extern flytthjälp som ska hjälpa oss med ungefär 180 föremål utav de 70 000 som vi packar själva. Ytterligare bara några bilder på hur det ser ut idag. Stora rymliga rum som väntar på sina föremål. Och nere till vänster är den stora hörsalen som gärna väntar på att ni om något år eller två
kommer till Nyköping och får hålla det här samlingsforum i vårt nya museum. Och jag har ju inga erfarenheter ifrån det här ännu. Det är ju för tidigt. Vi måste ju leva i det här museet en period. Tänkte bara visa kort också. Tiden tar slut vet jag, men det är mycket teknik som ni förstår i huset. För att klara alla klimat, för att klara tekniken i huset. AV-installationer med mera. Så att väldigt mycket teknik har vi. Utomhus har vi också utställningar. På gården framför så har vi fått upp ställningar där vi kan hänga upp utställningar. Och på fasaden, det här är mot Torlagsgatan, så har vi fotografier ingjutna i betongelementen som gör det möjligt att titta på våra samlingar även när museet är stängt. Vi har pratat mycket om att vi tittar på historien med människan i centrum. Jag vill gärna också trycka på vikten av att det här görs inte av ingen. Det är väldigt många människor i centrum som hjälps åt för att få det här att vara möjligt att flytta in i och få det att fungera som ett nytt länsmuseum. Och det är frånsett museichefen Karin Lindvall som är drivande kraften, så har vi projektanställt 5-6 personer som hjälper oss med packningen, som hjälper oss att se över föremålen med konservatorskompetens innan packning av föremål. Och sen har vi då helt gäng med 10-12 projektledare som jobbar nu intensivt för att få fram utställningar och fylla museet. Så att när ni kommer om något år eller två så ska det vara ett museum i full kraft. Välkomna! Vi gläder oss att få komma. Jättespännande. Ni är väl med? Hur många tar hörsalen? 250 personer sittande. Ja, okej. Hur många är vi här? Ja, 200 är vi här. Då går det jättebra. Ja. Rolig idé det där med att ni tvingar på sätt och vis politikerna att bli museibesökare. Ja, när de ska använda hörsalen. Det var roligt. Du är ju arkitekt, Marianne, och du har förflutet som avdelningschef på Riksantikvarieämbetet. Hur tycker du att ditt jobb där har liksom hjälpt dig som konsult här? Oerhört mycket. Mm. Jag skulle ju absolut inte kunna särskilt mycket om varken föremålssamlingar eller konservering eller annat om jag inte hade jobbat 15 år på Riksantikvarieämbetet och lärt mig av er hur man tar hand om samlingar och haft glädje av er kunskap i att få det här att förhoppningsvis bli ett väldigt bra fungerande museum. Men en utvärdering tycker jag man behövde göra efter ett år, efter två år för att se vad har vi lärt oss av detta som inte blev bra. Utvärderingar behöver man jämt. Peter, du pratar om aktiv förvaltning. Bara 20 sekunder som de säger på Godmorgonvärlden. Utveckla. Ja, aktiv förvaltning i den meningen att man att föremålen inte bara står och att det inte görs något med dem helt enkelt. Att vi får fram historier och när vi tar in föremål att vi är väldigt noggranna med att få in en omfattande dokumentation. Mm. Frågor? Vi har ett par minuter kvar. Här borta är en fråga. Ja, hej Karin, Armé Museum. Jag tyckte det var väldigt inspirerande att höra på ert nya sätt att se på samlingarna och det här med att lägga nya raster över sorteringen av samlingarna. Men jag undrar, ni måste väl ändå ha, som vi många andra, en vansinnig massa anonyma saker, sånt som inte har någon proveniens, sånt som ni har massor av likadana av och sådär. Hur tänker ni med det? Blir det en stor grupp föremål i samlingen som på något sätt aldrig kommer att passa in i den här nya fina berättelsetekniken? Ja, absolut, ja, det stämmer att vi har ju objekt utan proveniens. Men utöver de här två, tre centrala magasinen har vi runt omkring flera mindre magasin, kompakterade, där vi kan ställa föremål med mindre proveniens.
Och tanken med de här livsmiljöerna är att även kunna ha föremål i de som har mindre proveniens. Men det går ändå att härleda från vilken liksom livsmiljö de här stammar eller passar i. Tack. Och där fick vi ju liksom klockan som får avsluta förmiddagspasset. Så, sitt kvar. Men först ska vi tacka er. Tusen tack för att ni kom hit.